Ja, hejsan. Nu kör vi del två på vår serie om glädje. Men Kent, vad gör du för någonting? Alltså jag tänker, vi är kyrkan. Och jag tänker att Bibeln är det som vi bygger religionen på och tro. Och det måste ju stå något om glädje här i, Ja. tänker jag. Nu hittar du någonting här. Nå, här är det ganska kladdigt faktiskt, lite som potatismos. Ja, det är Moseboken. Jaha, ja. Den var rolig du. Nästan Visst för rolig. var den? Ja, verkligen. Det här då? Jaha, nej. Du får nog faktiskt förklara det skämtet också. Det är Saltaren. Jaha, ja. Men ja, det måste ju stå något här också. Ja, men vi får gå och fråga en präst. Det gör vi. Vi hittar. Ja, men jag tror Martin blir bra, va? Vi kör på Martin. Yes. Vad säger Bibeln om det här med glädje egentligen? Ja, Kent, du frågar om vad Bibeln säger och Bibelns svar på frågan varför vi ska vara glada är ju att det finns en Gud som har gjort oss glada, som har gett oss möjligheten att glädjas på ett annat sätt än om vi inte kände Gud. Det är väldigt, väldigt fint när Bibeln talar om hur Gud glädjer sig. Och då talar Jesus flera gånger om en speciell anledning till hur Gud glädjer sig och änglarna glädjer sig. Och det är faktiskt när en människa som har kommit bort ifrån Gud hittar hem igen, återvänder. Så det är lite fint att tänka på det, att det finns en glädje över mig i himlen. Och den glädjen är någonting som vi får sprida, som vi får leva i. Men framför allt är det en glädje som finns redan. Vilket tycker du är det roligaste bibelstället? Roligaste bibelstället. Det står ju inte ordagrant, men när Jesus dansar, det är ju ganska roligt. Du menar någon tvist med farisena? Just det. Ja, men det var ju ganska bra svar. Jag gillar verkligen det här med att Jesus dansade, tvistade med fariséerna. Ja, så bra skämt. Jo. Har du något problem med det eller? Nej då, inte alls. Inte alls. Nej. Nej. Kör du på. Det är som här. Men hör du. Det är som att det råmar. Nej, med kossorna på kosläpp. Jag vågar inte ens fråga vad du är ute efter nu. Det är ju Korintierbrevet. Jättebra. Ja. Vi fortsätter att utforska glädje i Ja. nästa film också.